ska läsa från Uppenbarelseboken 21 kapitel. Och jag såg en ny himmel och en ny jord, och den första himlen och den första jorden hade vikit bort, och havet är icke med. Och jag såg den heliga staden, den nya Jerusalem, stiga ned från himlen, från Gud, gjort i stånd som en brud som är prydd för sin brudgum. Från tronen hörde jag en hög röst som sa: se, Guds boning är hos människorna. Han ska bo hos dem, och de ska vara hans folk, och Gud själv ska vara hos dem och vara deras Gud. Han ska torka bort var tår från deras ögon, och döden ska inte vara med, och inte sorg och inte skrik och inte pina ska vara med, för de första tingen har vikit bort. Och han som satt på tronen sa: se, jag gör allt nytt. Och han säger till mig: skriv, för dessa ord är trovärdiga och sanna. Så sa han till mig: det har skett. Jag är alfa och omega, begynnelsen och änden. Jag vill ge den törstige att dricka av livets vattenkälla oförskyllt. Den som segrar ska ärva alla ting. Jag vill vara hans Gud, och han ska vara min son. Men de fega, de otroende, oheliga och mördarna, hårkararna och trollmännen och avgudstyrkarna och alla lögnare, deras del ska vara i sjön som brinner med eld och svavel. Det är den andra döden. Ja, helige far, det var ditt ord till oss. Helga oss i sanningen. Ditt ord är sanning. Amen. Jesus berättar ju en liknelse om mannen som hittade den stora pärlan, den verkligt stora, och så sålde han allt för att kunna köpa den. Det är ju för oss, kan vi säga, Jesus som är den stora pärlan som vi får sälja allt för att kunna få. Men det är också den nya Jerusalem som kommer ner från himlen. Den är just den ädelstenen. Den dyraste. Priset var otroligt högt. Jesus, han sålde allt vad han ägde för att kunna köpa den. Han lämnade sin himmelska härlighet. Han gav avkall på allt. Till sist sålde han också sig själv. Han gav sitt liv, utgöt sitt blod. Så högt var priset. Därför talar ju Paulus om Guds församling som han köpte med sitt blod. Här ser vi den då komma ner i härlighet från himmelen. Den församling som är så skröplig här. Om vi tittar på varandra så hittar vi fel på varandra allihop. Det är inte svårt. Och så ser den så helt annorlunda ut där. Men här i Uppenbarelseboken 21 kan vi säga då att vi har bakgrunden till liknelsen om den dyrbara pärlan. Den pärlan är då församlingen, som också är den nya Jerusalem. Den pärlan som Jesus hade för ögonen alltid. Han såg dess härlighet. För den äger ju hans härlighet. Det var därför han var villig att offra allt för att förvärva den. Vi har sett den beskriven. Här kommer den ner från himmelen i strålande härlighet. Skildringen av Jerusalem och bruden som en enhet skildras i nästa vers 9 och 10. Där står det: jag vill visa dig bruden, lammets hustru. Och så visar han Johannes den heliga staden, Jerusalem, som kommer ner från himmelen, från Gud. Det säger oss emellertid än mer detta att Kristus äger henne. Det står i vers 22: det finns inget tempel i den, för dess tempel är Herren Gud, den allsmäktige och lammet. När vi ser här på jorden så är det ju lite olika tempel, och då förutsätter det att allt är inte som det ska vara. Det är inte så som Gud önskade. Vi sjöng ju i advent: Jerusalem är öde, dess tempel brunnit ner. Dess präster är och döde, dess spira är ej mer, men Kristi rike varar och sig allt mer förklara. Det har egentligen bara funnits ett tempel på jorden. Det är Jerusalem. Alla andra räknas inte. Och Gud har ju nu satt muslimerna som väktare på tempelplatsen.
så ingen av alla de som vill skulle få för sig att kunna bygga upp templet och börja offra det igen. Nu är ni Guds hus, Guds tempel, så står det. Ni är Guds tempel, den platsen där nådastolen finns, nämligen där Jesus bor med sin ande. När du så frestar och syndar så kan du ju tänka på att jag är Guds tempel. Det templet vill jag inte dra ner i smutsen. På den nya jorden, där är allt efter Guds önskan. Där finns inget behov av tempel. Där är det överflödigt, för då är allt ett tempel i sig själv. I det nya Jerusalem är alltså inget tempel. Allt är nämligen som Gud önskade. För där är Kristus allt i alla. Och därför står det att ens tempel är Herren Gud, den allsmäktige och lammet. Överallt i den nya Jerusalem ser du Kristus. Han äger allt. Han präglar allt genom sitt väsen. Det behövs varken sol eller måne. För Guds härlighet upplyser den. Och lammet är dess ljus. Det är överallt. Det ska inte vara en skugga i det nya Jerusalem. Här kan vi gå in i ett rum utan fönster och stänga dörren och så är det mörkt. Men så är det inte i det nya Jerusalem, för där finns inget mörker. Där är bara klarhet och ljus överallt. Muren, läser vi senare, ska vara 72 meter hög av jaspis. Och då är det inte som vi tänker det, för ädelstenarna i antiken, där var jaspisen genomskinlig. Så kan vi se att det ljuset som strålar, det ska stråla genom ädelstenarna i muren ut över världen. Vi kanske kan förstå varför bruden har fått Guds härlighet till egendom. Försvaret är den att den äger Guds härlighet. För att Kristus äger den och han fyller den här. Och ska vi sammanfatta allt så kan vi göra det i vers 6. Jag är Alfa och Omega, begynnelsen och änden. Så talar Herren just efter att den nya Jerusalem har kommit ner från himlen, från Gud. Det är som att han strax leder uppmärksamheten bort från bruden och så leder den till sig själv. Jag är A och O. Och därmed säger han att han är allt, absolut allt. I bruden, han är begynnelsen. Det var han som tog initiativet. Det var han som utvalde henne innan världens grund var lagd. Han renade henne. Han helgade henne. Han klädde henne i härlighet. Han fullbordade verket både för henne och i henne. Han är begynnelsen och änden för bruden och i bruden. Det är inte första gången han säger det här i Uppenbarelseboken. Det är tredje gången han inskärper detta. Att han är begynnelsen och änden. Och därmed inskärps att frälsningsverket, det är helt och hållet bara hans. Han är frälsningen både i dess begynnelse och dess fulländning. Den nya Jerusalem, det är den sista bilden vi har av församlingen i Bibeln. Och det talar om hur stora tankar Gud har med Kristi församling. Det övergår helt vår förstånd. Vi ser lite vad Paulus säger i Efeserbrevet 1:17. Jag ber att vår Herre Jesu Kristi Gud, härlighetens far, ska ge er vishetens och uppenbarelsens ande så att ni får en rätt kunskap om honom. Jag ber att era hjärtans ögon ska få ljus så ni förstår vilket hopp han har kallat er till, hur rikt och härligt hans arv är bland de heliga och hur oerhört stor hans makt är i oss som tror. Därför att hans väldiga kraft har varit verksam. Vilket hopp han har kallat er till. När församlingen framträder som den nya Jerusalem som Lammets brud, då hittar vi inga skavanker. Vi hittar ingen brist. Och det är så Kristus vill framställa församlingen inför sig. Det var ju också det som var meningen med de sju församlingsbreven som Uppenbarelseboken börjar med. Vars brev slutar med den som segrar. Och det kommer igen sen i kapitel 21:7. Den som segrar ska få detta i arv. Och jag ska vara hans Gud. Och han ska vara min son.
Och det talas om att gå in i stan. Men här om att ärva. Och det är ju ännu större. För det är inte efter förtjänst. Ärver det gör man sina släktingar. Och här ärver vi vår bror Jesus som dog och efterlämnade ett testamente. Men då måste vi vara bland dem som segrar. Och vem är det som segrar? Må vi vara bland dem. Det är de som följer lammet var det går, står det. Se, jag gör allting nytt, läser vi. Och så tillägger vers 5. Skriv till dessa ord är trovärdiga och sanna. Den allsmäktige gör allting nytt. Det är en grundläggande sanning. Och på den bygger segervinnarna sitt liv. När den sjunde vredeskålen tömdes, då hördes en röst från tronen. Det har skett. Och det kan leda tankarna till när Jesus triumferade på korset och ropade. Det är fullbordat. Det är fullbordat. Det har skett. Det är uppfyllt. Allt är uppfyllt. Och på det bygger segervinnarna sitt liv. Bara på det och inget annat. Dessa ord gör allting nytt. Och när Herren fortsätter med att säga att jag är A och O, begynnelse och änden, då kastar sig segervinnarna på sitt ansikte och säger amen, amen. Det är ingenting de erkänner mer än detta, att Gud är allt. När den nya Jerusalem kommer ner, då är inte havet med. Vi ska nog inte i första hand tänka på havet som det fysiska havet. Men det som står för det mörka djupet, det oroliga, ur vilket djuret, antikrist, steg upp. Inför tronen står det i 4:e kapitlet att inför tronen var det som ett glashav av kristall. Så är det idel renhet och det idel klarhet hos Gud och omkring Gud. Inga tårar, ingen död, ingen sorg, inget skrik, ingen pina. För de första tingen har vikit bort. Bara renhet och ljus och klarhet. När vi läser om den nya Jerusalem, vad sker då för någonting med oss? Skapar det intresse? Skapar det glädje? Det räcker inte. Vad fortsätter det med? Sen sa han till mig, det har skett. Jag är A och O, begynnelsen och änden. Och den som törstar ska ge fritt och dricka ur källan med livets vatten. Och så får vi fråga oss, har betraktelsen av lammets brud och honom som sitter på tronen skapat någon törst? Människohjärtat är ju så slött, vi är så fort uppslukade av annat. Vi kan höra om detta, om den nya Jerusalem. Då tänker vi bara på något annat om en stund. När vi har gått ut så är det så mycket annat som upptar oss. Det är så mycket här på jorden som egentligen inte spelar någon roll egentligen. Och så upptar det så ofta våra tankar. Vi törstar inte. Vi längtar inte att uppnå det här. Våra hjärtan är så ljumma. Må Herren förbarma sig över oss som kan höra om guldgatorna och pärleportarna. Om brudens renhet och härlighet utan att uppstå en brännande törst i våra hjärtan. Tänk om vi vore där. Tänk bara för att uppleva ljuset där. Jag hade ju en gång en dröm som var så verklig att jag mötte Jesus. Och jag mötte ljuset. Och det går inte att beskriva. Det var en salighet bara att få vara i ljuset. Och så tänker jag att jag anar någonting om ljuset i det nya Jerusalem. Men jag kanske inte gör det ändå. Vi kan tänka på när Johannes såg den här ängeln senare i Uppenbarelseboken. Han vet att man inte ska tillbe en ängel. Men härligheten bara hos en ängel var så stor att Johannes kan inte låta bli att falla ner för den. Eller ängeln som kom och rullade bort stenen från Jesu grav och vakterna föll ner som döda för den härligheten och den makten. Och då är den ingenting mot den nya Jerusalem, mot Guds församling som kommer ner med Guds härlighet. Den som törstar ska få dricka fritt av livets vatten.
Alla som törstar, de dricker nog. Den som inte törstar, den dricker inte. Så får vi dricka av livets vatten, så vi blir segervinnare. För den som segrar ska ju ärva allt detta. En del, de dricker kanske en slurk och så går de sin väg. Men andra har en så brinnande törst att de stannar vid källan och dricker och stannar och dricker hela livet. Och så segrar de. Seger är ju nämligen inte en prestation från deras sida, som vi så ofta har sett. Seger är bara att ta emot allt Gud har vunnit åt oss i Kristus. Seger är ingenting annat än att ta emot Guds nåd i hela dess fullhet. Att dricka av källan med livets vatten. Och därför står det inte att den som segrar ska vinna allt detta, som om det var en prestation som någon har gjort. Utan den som segrar ska ärva allt detta. Då förstår vi att som allt annat i livet är det här en gåva från ovan. Tänk att så få ta emot den gåvan. Att så få stanna vid källan och dricka. Dricka livets vatten dag för dag och stund för stund. Varför är det så få? Jo, de går ju med blicken mot jorden. De ser bara på det som ska förgås och inte det som inte ska förgås. Den nya Jerusalem, den heliga stan, bruden, lammets hustru. Det är några av de namn den segrande församlingen får. De här titlarna används inte om enskilda kristna, utan om församlingen. Den enskilda kristne i brudeförsamlingen får däremot ett annat namn som kan få oss att förundras. I vers 7. Den som segrar ska få detta i arv, och jag ska vara hans Gud, och han ska vara min son. Guds son, är inte den titeln förbehållen Jesus? På visst sätt är den ju det och är bara hans. Och ändå vill han inte behålla den för sig själv. Han vill vara den förstfödde, men han vill inte vara den ende. Hans mål är att få en skara bröd i vilka han kan ta gestalt, så han kan framställa dem för Gud som hans söner. Vi är vana vid uttrycket Guds barn. Men vi kan förnimma att det är långt mer om vi blir kallade för Guds son. För sonen äger faderns förtrolighet långt mer än barnet gör. Sonen äger en mognad som inte barnet har. Men den här benämningen använder Gud då om var enskild som hör med till brudförsamlingen i den himmelska stan. Den som segrar ska vara min son. Det gäller då också kvinnor som blir Guds söner. Det är som när männen blir Kristi brud. Det talas inte om jordiska kön. Vi ser i det här 21 kapitlet stora ting. Något av det som inget öga har sett och inget öra har hört. Som inte har kommit upp i någon människas hjärta. Men som Gud berätt för dem som älskar honom. Det är att ett Guds barn och vara kristen. Det är långt större än vi kan tänka. Vi behöver stanna vid de här beskrivningarna om vårt liv ska bli som Herren vill. De heliga har i alla tider haft de här synerna för sina ögon. Redan Abraham såg det. Vi läser Hebreerbrevet 11:8. I tron lydde Abraham när han blev kallad och dra ut till ett land som han skulle få i arv. Och han gav sig iväg utan att veta vart han skulle komma. I tron levde han i löfteslandet som i ett främmande land. Han bodde i tält med Isak och Jakob som var medarvingar till samma löfte. Och så kommer det. För han väntade på staden med de fasta grundvalarna vars byggmästare och skapare är Gud. Det var det som fick Abraham att dra ut från sitt land. När vår föregångare Abraham, vår far i tron, förväntade den här staden, så må ju vi, hans barn i tron, vara väldigt vanartade. Vi må inte vara mycket släkt med honom om vi inte har samma förväntning som Abraham. Det var lite av det bildliga med det nya Jerusalem som uttryck för församlingen. Men det är inte uttömmande. För det är också verkligen en himmelsk stad i den kommande eviga världen på den nya jorden. Den eviga världen, den är inte bara andlig, den är också materiell. Det är inte bara ande, det är också ting.
Gud skapar ju nya himlar och en ny jord, och då understryker han att materien är med i hans eviga värld. Gud intresserar sig inte bara för himlen utan också för jorden. Han understryker det genom att ge jorden en framskjuten plats i de kommande tidsåldrarna, om vi får kalla dem så. När jorden har märkt att Gud talar inte om en annan jord, han talar om en ny jord, en pånyttfödd jord, ungefär som skriften kallar oss för nya människor när vi är födda på nytt. Den har sin plats i de kommande tidsåldrarna. Och då har människan också en plats, för vad är jorden utan människor? De hör ju samman. Adam fick ju sitt namn av jorden, av Adama på hebreiska, så blev han Adam. Så har vi då hört om den nya Jerusalem, vi har hört om den nya jorden kort. Men det är ju så att Jesus brukar inte tala om himlen utan att tala om helvetet. Däremot talar han ju om helvetet utan att tala om himlen. Vi stannar ju så gärna efter 7:e versen här i det 21:a kapitlet, så gör icke Jesus. Det finns något mer, för alla segrar inte, alla dricker inte av livets vatten. Och så talar han om hur det går för dem. De fega, de otroende, de oheliga, mördarna, horkarlarna, trollmännen, avgudstyrkarna och alla lögnare. De ska vara i sjön som brinner med eld och svavel. Detta är den andra döden. Kommer ni ihåg när Jesus talade om den orättrådige förvaltaren? Han som hade förskingrat sin herrens egendom. Vem tänker vi på när vi hör den? Ja, det är ju så många skurkar. Vi kan ju inte låta bli att höra på nyheterna. Folk fifflar och tar åt sig överallt. Otuktiga, fega, kriminella. Eller tänker vi först på oss själva? Det är jag som har förskingrat min herres egendom. Det är jag som blir avsatt vid räkenskapen. Så är det när vi läser den här 8:e versen. Blir du orolig när du läser den? Det är ju så lätt det där. Rör inte mig, visst gör det ju inte. Jag är ingen mördare eller trollkar eller avgudadyrka. Men så står det ju ett ord först som kanske kan göra mig orolig. För det står de fega. Och då tänker jag på mitt liv som kristen. Och göra Kristus bekänd. Och så kommer det situationer upp i mitt liv. Där jag borde ha talat, men jag var tyst. Där jag inte bekände min frälsare. Jag förnekade honom inte direkt. Men jag var tyst i feghet. För jag ville hellre ha människors ära än jag ville ha Guds ära. Och de fega, deras del är eldsjön, säger Guds ord. Och så kan vi läsa lite grundligare. Det står att mördarnas del är eldsjön. Och så får jag fråga mig, är jag en mördare? Är du en mördare? Och så frågar jag Guds ord om jag är det, och så läser jag i Matteus kapitel 5, vers 21. Där Jesus säger vad det är att vara en mördare. Ni har hört vad det är sagt till de gamla. Du ska inte slå ihjäl. Men jag säger att den som bara harmas på sin bror ska vara skyldig för domstolen. Den som säger till sin broder racka ska vara skyldig till rådet. Och den som säger du dåre är skyldig till helvetets eld. Så säger jag, det är ju den skakande utläggningen av det 5:e budet. Och så tänker jag på mitt liv, hur jag har levt det, hemma, i arbete, i fritid. Hur ska det här gå? Efter mördaren är ju hårkarna nämnda. Och så tänker jag på vad Jesus säger i Matteus 5:27. Ni har hört det sagt, du ska inte driva hår, men jag säger att var en som ser på en kvinna får begära henne. Han har redan bedrivit hor med henne i sitt hjärta. Det är så allvarligt, säger Jesus, om det högra ögat frestar dig till synd, så riv ut och kasta det ifrån dig. Det är bättre du mister dina lemmar än att hela din kropp kastas i helvetet. Hur har du det då med Jesu utläggning av det 6:e budet? För det är ju den som du ska möta. Du ska inte möta människors uppfattningar. Du ska möta han som genomskådar allt. Och så nämner han det med avgudadyrkan. Vi lever ju i länder där det inte är så mycket avgudadyrkan väl.
Men så kommer frågan vad Bibeln säger om det. Jo, Kolosserbrevet talar om det. Pengarkärlek som avgudadyrkan. Och så tänker jag på mitt förhållande till pengar. Min önskan är att ha det säkert och tryggt på den här jorden. Begäret efter pengar och det pengar kan ge. Så säger du kanske att jag bryr mig inte mycket om pengar. Nej, det säger ju de som har gott om pengar. Men om du inga pengar hade. Om ditt kylskåp var tomt ikväll och du inte hade några pengar, skulle du säga att jag bryr mig inte om pengar? Skulle du inte önska att du haft 100 kronor i plånboken? Hur ska det bli att stå inför domstolen och bli genomskådad på den här punkten? Jag litar mycket mer på mina pengar än jag litar på att Gud ska försörja mig. Och så står de lögnarna. Deras del är eldsjön som brinner med eld och svavel. Har du sagt något osant? Har du sagt någon lögn? Det har jag. Bibeln säger att lögnen den finns djupt inne i oss. Det står i Psaltaren att var människa är en lögnare. Lögnen kommer gärna in i gestalt av en orm. Det kommer med gift in. I Johannes 8 talar Jesus med fariseerna. Han säger till dem: ni har djävulen till far, han som är lögnens far. Så kommer trollkara. Trolldom är en olydnadssynd. Olydnad. När man läser de här orden i Uppenbarelseboken, kan du då få någon annan uppfattning än att det blir kris till sist för oss? Jag klarade inte inför Guds domstol. Så är det. Alla har syndat och saknar härligheten från Gud. Och alla stora syndare och de största helgon på jord går förtappade om vi ska stå till rätta inför Guds lag. Men det är någon som inte ska dömas efter lagen. Det är någon som inte ska prövas om du är feg, om du är en mördare, en trollkarl eller lögnare. Det är några som är fria från det. Vem är det? Det är de som ska prövas på Jesus. Det är några som är frälsta från lagens dom och förbannelse. Det är några som Kristus har friköpt från lagens förbannelse. Det är mördare, horkara, avgudadyrkare, trollkara. Han blir gjort till synd, deras synd. Det är några på domens dag som har en ställföreträdare. Paulus säger det ju så förunderligt i Filipperbrevet, där han har en självbekännelse. Jag räknar allt som förlust, för jag har funnit det som är långt mer värt. Kunskapen om Kristus Jesus, min Herre. För hans skull har jag förlorat allt och räknar det som skräp för att vinna Kristus och bli funnen i honom. Inte med min egen rättfärdighet, den som kommer av lagen, men den som kommer genom tron på Kristus. Rättfärdigheten från Gud genom tron, på grund av tron. Och så frågar jag: är du en av dem som befinner sig i Kristus med din egen rättfärdighet? Jag tror det är många som är det, om du nu förstår det här rätt. För det är många som vill vara i Kristus, men de vill vara med sin egen rättfärdighet. Det är de som litar på sig själva. Lite som fariseerna. Mycket eget arbete och så lite nåd till det som fattas. Och så flyr de från den fruktansvärda domen. Men glädjen försvinner om jag inte äger den rättfärdighet som är hans. Det finns en rättfärdighet från Gud som är fullkomlig. Så ingen så helig och ren som den som är i Kristus i hans rättfärdighet. Det vi såg, den nya Jerusalem som kom ner i härlighet. Så är det sant att vi blir frälsta av nåd. Av nåd frälste Jesus mig. Men hur går det med den 8:e versen i Uppenbarelseboken? Gud är ju rättfärdig. Ja, men jag blir inte bara frälst av nåd. Det är något mer. Jag blir också rättfärdig. Om vi bekänner våra synder så är Gud trofast och rättfärdig, så han förlåter våra synder och renar oss från all orättfärdighet. Då har jag ju ingen orättfärdighet. Så är den borta. Den tog Jesus bort. Den är glömd till och med. Gud glömmer våra synder som han förlåter. Det är som de aldrig hade funnits.
Och så kan Gud ändå vara en rättfärdig domare. Han kan öppna himmelens port för mig, för jag är rättfärdig. För jag har fått Kristi rättfärdighet. Jag är frälst, för Gud är rättfärdig. Tänk, jag ska då aldrig möta lagens dom när jag kommer fram inför Gud. Utan där står jag med Kristi rättfärdighet. Den som han har gett, det är rikedomen. Man kan inte gå förlorad med Kristi rättfärdighet. Och så sa han, det har skett. Jag är alfa och omega, begynnelsen och änden. Det har skett. Det Jesus sa på korset, det är fullbordat. Det har skett. Soningen för synden har skett. Och så vill han ge den törstig och dricka av livets vattenkälla oförskyllt. Så är frågan, har du druckit av livets vattenkälla? Har du druckit dig till ett nytt liv? Vi ber. Jag vill be, Herre, att du skulle öppna våra ögon. Att du skulle öppna våra ögon för det som ska bestå och som inte är synligt i den här världen. Att vi inte skulle bli bländade av allt det synliga som snart förgås, som inte finns mer. Vi ber att vi skulle kunna se den rikedom som du har vunnit åt oss. Den härlighet som du har i åtanke för dina barn. Vi tackar dig, Herre, för källan med levande vatten. Att vi får ha den bland oss också idag. Att det är fritt att dricka av den. Dricka till nytt liv, till evigt liv och evig härlighet. Amen.